Hej och välkomna, idag är det söndag. Jag tänkte på den här Monty Python-filmen Life of Brian. Den höll ju på att inte bli producerad. BBC godkände inte manus. Officiellt säger de att det handlar om att man förlöjligade kristendomen. Så de sa nej. Men Eric Idle kände ju George Harrison. Och George Harrison pantsatte sitt hus och fick ihop 40 miljoner, jag vet inte om det var 4 miljoner pund kanske, för att producera filmen. Så jag tror att George Harrison står som producent för Life of Brian. Jag kommer ihåg när jag såg den på bio när den kom ut. Jag tyckte den var helt fantastisk. Och den här Every Sperm is Sacred. Ja, det är sådana här banbrytande scener som Monty Python har åstadkommit. George Harrison var för övrigt personen som kom på att göra såna här Live Aid mastodontkonserter med megakändisar. Han gjorde den här Bangladesh-konserten i New York. Och sen så såg jag en dokumentär om Stanley Kubrick. Den finns på SVT Play. Det handlar egentligen inte om Stanley Kubrick utan det handlade om Leon Vitali som var Kubricks slav eller assistent. I den här dokumentären så framkommer väldigt starka kopplingar till Sverige och Stanley Kubrick via Leon Vitalis dotter Vera Vitali. Pernilla August intervjuas i dokumentären. Stellan Skarsgård intervjuas i dokumentären. Jag vet inte vad han hade för roller i Kubricks filmer. Jag visste inte att Pernilla August var med heller. Men SVT publicerar den nu i dagarna som kopplar Stanley Kubricks filmproduktion till Sverige. Stanley Kubrick, han gjorde ju 2001, den gjorde han ju innan första månlandningen. Den skildrar ju en rymdresa helt fantastiskt. Mycket bättre än 69 och månlandningen gör. Kan det vara så att, vad heter den, 2001, A Space Odyssey? Kan det vara så att 2001 gjordes precis innan? För att ta makt över tittarnas fantasi när de suddiga månlandningsbilderna kom. Så att man skulle associera 2001-filmen med hur det kändes för astronauterna på Apollo-uppdraget. Ja, det är kanske inte omöjligt, va? Kubrick gjorde ju även den här vad heter det? Dr. Strangelove, eller hur jag lärde mig att älska bomben, va? How I learned to love the bomb eller to hate the bomb. Jag kommer inte ihåg. När han gjorde den då officiellt sett så fick han inte låna de här B-52-planen av
amerikanska försvaret. Eller försvar, om man skickar iväg kärnvapenmissiler. Ja, han fick inte låna B-52 av amerikanska militären. Vilket resulterar i att han byggde modeller av dem som är med i filmen också. Men däremot så verkar han ha fått väldigt mycket information om hur det fungerar med avfyrningskoderna och alla konstiga procedurer som man ska gå igenom för att avfyra långdistansmissiler mot Ryssland. Alltså de här människorna som jobbar inom försvarsindustriella komplexet, de här människorna som är korrupta, som kallas för djupa staten, de har ju alla tider hållit på att läcka ut sanningen. Kan det vara så att Dr. Strangelove-filmen handlar om att läcka ut att Werner von Braun är en gammal nazist och att det finns kopplingar till Nazityskland och att det inte är ett rejält hot, kärnvapen, men då samtidigt skrämmas med vad som skulle inträffa och hur enkelt ett kärnvapenkrig skulle kunna inträffa. Berättar man sanningen för medborgarna på det här sättet? Det är samma sak med en annan Kubrick-film, det är den här Eyes Wide Shut. De mest märkliga scenerna är inspelade i Rothschilds slott i London. Och officiellt så sägs det att Rothschild förbjöd vissa av scenerna att publiceras efteråt. Men de tillät Kubrick att filma i slottet de här knullscenerna och de här märkliga frimurarritualerna. Det tillät de. Men de tillät... Men det var en massa andra scener som var mycket värre då, eller? Handlar det också om att skapa en historia? Där har vi ju Sverigekopplingen också med Rothschild. Olof Palme och lägenheten där en av sönerna bodde i. Emma Rothschild hette hon, va? Som sägs vara Palmes älskarinna. Sen finns det ju människor som tror att Palme inte blev mördad utan flyttade till Rothschilds slott i Frankrike. Vissa tror att han flyttade till Ryssland. Vem vet, vem vet? Kommer vi någonsin få veta? Jag vet inte. Men tillbaks till George Harrison då, Eric Idle och Life of Brian. Kan man lita på att det var George Harrison som sponsrade, som pantsatte sitt hus för att låna ut, finansiera Life of Brian? Ja, det blev ju uppenbarligen en succé. Jag vet inte, men om man lyssnar på George Harrisons skivor, till exempel den här All Things Must Pass, så tycker jag att man hör en god människa där, men som inte är en del av det här korrupta. Men vem vet? Vem vet vad som är sant idag? Det enda som är sant är att havet låter. Det är som, jag vet inte om det heter vitt eller rosa brus. Men det känns i alla fall som att det är alla frekvenser som finns, som havet talar i. Stanley Kubrick gjorde även en annan film som hette Barry Lyndon. Den är inspelad enbart med stearinljus och dagsljus. Han fick låna linser från NASA för att göra den.
sägs det. Apropå linser, jag hade inte räknat med sol här. Jag tror att jag måste... Ja, jag vet inte om det blir bättre. Men Barry Lyndon i alla fall, inspelad med linser från NASA för att klara de här ljusförhållandena av stearinljus, med stearinljus. Och den sägs också att Kubrick inte fick göra, för den handlade egentligen om Napoleon. Barry Lyndon, Napoleon. Så han fick skriva om manuset. För att man fick inte prata om och förlöjliga Napoleon. Är det sant? Stämmer det? Eller är det bara några sjuka människor som är maktgalna och tror att de... Eller tror och kontrollerar befolkningen genom att sippra ut sanningar och blanda upp det med lögn? Jag tycker det verkar så. Tack för att ni tittade. Ha en jättetrevlig söndag.